Hejsan, jag tänkte visa den här metallen natrium som vi har här. Och också göra ett experiment med natrium som är en mycket reaktiv metall. Och ibland smäller det och ibland smäller det inte. Det beror på om biten antänds eller inte. Och då är det så att den bildar vätgas när man slänger den i vatten. Men först tänker jag att vi ska titta på den här har ju reagerat. Ni ser det är riktigt gammal, dålig natrium. Men det är en mjuk sjömetall så man kan skära i den. Och då ser ni den fina metallglansen. Och hur den direkt börjar reagera. Bara så att det syns där, ser ni? Så den är en glansig fin metall. Den här biten är gränsfall, den är lite väl stor. Jag ska strax droppa den här i vatten. Lite mindre bit då. Och så får vi se. Då bildas det nämligen vätgas i den reaktionen. Jag ska också lägga i en indikator som heter fenolftalein. Och den indikerar om det blir basiskt i vattnet. Och då kommer den ändra färg. Så ska jag titta på det också. Men jag skär en lite mindre bit. Och så förbereder jag en stor bägare med vatten och fenolftalein. Okej, då ska jag slänga natriumbiten i vatten och innan vi gör det så droppar jag lite av den här indikatorn fenolftalein som reagerar på basisk lösning, alltså högt pH. I vatten så ser den ju tråkig ut. Man ser knappt att den är i den. Det är lite, ni ser lite vitaktigt moln där. Vi droppar i biten och så ser vi vad som händer. Ja, det som hände var ju då att natriumen i vattnet bildar vätgas. Så det är inte natrium i sig som exploderar utan det är vätgasen. Och det var därför jag hade en sån här högbehållare för det samlas massa vätgas. När den blandas med syrgas som finns i luften och antänds, det är då det smäller. Så att om natriumbiten ger ifrån sig en gnista, det är då det smäller. Och det här passar ju bäst att göra i, som demolab om man använder större bitar.